Religion är för mig någonting helt dött. Religion är för mig en yta, en fasad, någonting som inte är på riktigt. Religion är också när man pekar med pekfingret på folk och säger hur de borde vara. En del människor brukar fråga mig så här: är du religiös? Och jag besvarar alltid: nej, absolut inte. Jag går i en relation med Gud. Det är en väldig skillnad. Simon Ådahl föddes i Finland 1957, men sedan 1961 är han bosatt i Sverige. Musiken har alltid varit ett brinnande intresse och tillsammans med sina bröder Dan och Frank spelade han in den första EP:n 1969. Drygt 10 år senare bildades den kristna popgruppen Edin Ådahl och de skulle slå igenom på allvar 1990 då man med sången Som en vind vann den svenska melodifestivalen. Men det var då. På senare år spelar bröderna Simon och Frank tillsammans. Och när de inte gör det åker Simon runt bland alla Sveriges kyrkor och samfund och talar om sin tro. I slutet av 2009 föddes idén att göra en soloskiva på svenska, men för det skulle det krävas en resa till USA. Jag och min granne, vi var med på en konferens i USA, i Kalifornien. Och då en dag så hade vi då så här, träff med profet, stod det. 11:30 fick vi träffa 2 gubbar som profeterade över oss. Och de hade ju ingen aning om vem jag var eller vad jag tror jag kom från Sverige, det visste de. Och det enda de talade ut om hela tiden, det var musiken. Och det enda de liksom verkligen rockmusiken, och de pratade om kallelsen när det gäller musiken för mig och rockmusiken framförallt. Och när Frank fick höra det här om profetian ifrån Redding i Kalifornien så sa han omedelbart att du måste göra en skiva. Så ja, jag har ju massor med låtar som bara ligger så. Jag tror att det här är kanske, vad blir det? 14:e dagen i studion och sådär. Det går ju en skiva, man spelar inte en skiva på 14 dagar så att säga. Men det här är fantastiskt alltså, det är bara slupp. Det har bara funkat alltså. För några år sedan så var jag i Portugal och jag fick ett enorm upplevelse en natt där i Portugal och då såg jag och hörde Herrens armés krigslarm över Sverige alltså. Och jag såg också hur soldaterna såg ut och det var inga fina vackra änglar. Alltså Guds soldater ser inte så där vackra ut som folk tror att de är. Det är inga små keruber som håller på, det här var ingen lek alltså när jag såg det här och jag hörde det här invasionen som är på G alltså. Jag tror att det är en invasion av himlen på G i Sverige. Det är inte så många som anar det här, för det här kommer att bli en chock tror jag för många när de hör den här skivan. De hade ingen aning om att jag var inne i den här vägen. Men för de som känner mig vet ju det sedan många år att jag spelar rock'n'roll. Och sen är det så ganska kul att spela in det här i en gammal klassisk punkrockstudio som det här är. Den här fanns redan på 70-talet den här studion. Så det är många punkband och rockband som har gått genom vart här och sådär. Jag tror att Dileva har varit här och spelat in. Pappa Di var väl här ett tag också och gjorde sina grejer. Så att den här har en liten historik, den här studion. Känns i väggarna på något vis. Har du sett logon här? För det här är Jonas logo, den måste vi få med i
Slow beat. Snigel som tappert försöker ta sig fram på Le Mans rallybanan. Ja. En sol går upp, en sol går ner. Dagen som gick finns inte mer. Och jag förändras år för år. Bara en sak som består, min tro på Jesus är den som bär mig. Mitt i en torrfylld natt, mitt i glada dagars skatt. Min tro på Jesus, det är den som bär mig. Vem sjunger så? Jo, därför att jag gör det. Dels för att det är ett sånt otroligt statement. Man står för någonting. Och jag skäms inte för det. Tvärtom, jag är otroligt stolt över att jag har fått ta del av vad Jesus har att säga till folk. Jag är inte stolt i mig själv, men jag är stolt för hans skull. Därför att jag skäms inte för det här. Det här är någonting jag står för 110. Jag kastas hit och dit ibland och hamnar upp och ner. Jag ställs mot väggen här och där och varje gång jag ser min tro på Jesus, det är den som bär mig. Mitt i en tårfylld natt, mitt i glada dagars skratt. Alltså det jag berättar i kyrkan är olika, därför att en del är ju inte mogna att höra allting vad man är med om. Så att säga. Vissa kyrkor är mogna för det. Som när jag åker i vissa samfund så berättar jag om förlåtelse och försoning och det här enkla vardagsnära. Att förlåtelsen och försoningen var nyckeln till frihet för mig. Det berättar jag i vissa kyrkor. Men i andra kyrkor kan jag berätta om gåvorna i funktion. När man är med om mirakulösa saker i vardagen. När man plötsligt får ett kunskapens ord till någon. Plötsligt vet man någonting vad man ska säga till någon som man omöjligt kunde veta annars. Och det öppnar upp så att den här människans liv blir förlöst. Så fick jag vara med om i helgen som var. Varje vecka är jag med om det här. Det här handlar inte om att jag är duktig, utan det här handlar om att jag har kommit in i relationen. Inte i religionen. Jag sjunger mycket om plattan att religionen måste dö. Och den har kvävt alltså det som är det äkta livet med Gud. Det var en kyrkoherde någonstans. Det var en tjej som hade fått ett tilltal ifrån Gud till honom. Hon ville profetera för honom och säga så här, säger Herren. Och så säger hon så här: ja, kyrkoherden, jag har en hälsning från Gud. Jag hälsar tillbaka, säger han. Han var inte mogen för det. Han var inte mottaglig. Han var inte riktigt mottaglig. Hälsa tillbaka. Ja, det är lite kul. Det är väldigt roligt svar. Nej, men det visar att han inte trodde på gåvorna. Jag brukar undervisa i det här med andens nådegåvor och en del tror att kriteriet för nådegåvorna är ett tungotal. Det är helt fel. Det är bara en av gåvorna. Det finns massor med andens nådegåvor. Att våga gå in i gåvorna gör också, när jag gjorde det, då bara pang, det exploderade. Hela mitt liv ändrades. Allt det här med kristendom blev plötsligt ingen religion utan blev en relation. Så att jag fick dö ifrån religionen och komma in i relationen istället. Och sen de sista 8 åren har varit så övernaturliga så att jag fattar inte. Alltså. Det blir bara mer. Så fort man bejakar gåvorna, bejakar den heliga ande i sitt liv. Den som går med Gud proklamerar fria soler. Han helar den sjuke så den blinde kan se. Och Gud får äran för de under som sker. Den som går med Gud. Den som går med Gud. Den som går med Gud. Jag kan uppleva det här att det är jättemycket tomt snack när det gäller
gåvorna. Kom helige ande, säger man. Ja, men när anden verkligen kommer, då blir det farligt. Det är nämligen så att det mänskliga bygget rasar, va? Och det här kan jag tycka är lite lustigt när man är ute. Och när jag möter människorna så här i olika samfund så nästan alla har samma hunger och samma längtan. Alla är likadana. Det som skiljer oss åt är liksom några gubbar som har bestämt att den här teologiska linjen ska vi ha. Och ni har den där teologiska linjen och så. Men allt det där faller när anden kommer. Det står så här, tron är ju en dårskap för världen. Men för oss som tror det är det en Guds kraft i frälsning. Vi kommer aldrig bli accepterade av samhället, inte när vi går med Herren. Och vem har sagt att vi ska vara accepterade av samhället? Vem har sagt det? Vem har sagt att vi ska vara en serviceinrättning för samhället? Jag brukar säga så här, kyrkorna ska vara en resurs för Jesus i samhället. Inte en resurs för samhället. Utan en resurs för Jesus i samhället. Det är något helt annat. Då har man flyttat fokus liksom på Herren. För jag märker ju att en del kyrkor gör ju allt för att bli som en Rotary-klubb. Liksom. Att vi umgås med kommunpolitikerna. Vi umgås med dem och dem och dem. Och jag kan tänka så här, men Jesus då? Det här tron och talet om korset är en dårskap för världen. Och vi kommer aldrig bli accepterade. Den här låten kommer aldrig att spelas på radion. Så är i den en kritik mot hur kristen musik behandlas i P4 främst. Alltså. Och det där har att göra med att jag träffade en musikproducent där på P4 som bara dissade och sa att vi kan inte spela er musik, vi kan inte vara basunen för ert budskap här. Och själv var han proggare. Och då tänkte jag, du är proggare för att Sveriges Radio har spelat proggmusik en gång i tiden på 70-talet. Och jag tänkte så här, vad är det för rättvisa i att 300-400 000 människor betalar radiolicens? De är kristna i Sverige, vi betalar radiolicens och vår musik får inte spelas på P4. Vad är det för public service? Nej, jag måste skriva en låt. Den här låten kommer aldrig att spelas på radion, för den handlar om en tro på en levande Gud. Man är rädd för att sända det som människor behöver. Man är rädd för att budskapet ska sticka ut. För det är tja-la-la-la-la och tjingelingeling. Den löser ut fraser som betyder ingenting. Det är guldbruna ögon och himmelen är någonting alling. Den här låten spelas aldrig på radion, för den säger någonting. Min fru har beställt tid hos en frisör så att jag ska sätta mig i frisörstolen om en stund. Det här var Eddie Nådals första replokal. Jajamän. Vi befinner oss i Eddie Nådals första replokal. Det har blivit en frisörsalong nu. Det har varit olika saker här för, men det här är replokalen vi hade. Vi gjorde lite demolåtar här i början av slutet av 70-talet. 79 var vi här och repa. Diskussionen om är musiken från Gud eller nerifrån. Vi fick ofta höra, ni är från djävulen. Nej, vi är från Gävle, svarade vi alltid. Vi är inte från Hälsingland. Så att det var, och fortfarande är ju det här, även fast åren går nu har ju rockmusiken blivit mer accepterad.
även i kyrkliga sammanhang. Men fortfarande kan man ju märka att det finns en religiositet runt det här. Att musiken ska vara någon slags... och det kommer därifrån. Men jag tycker att all musik kommer från Gud. Det beror på vad du stoppar in i den. Det är alltså budskapet det handlar om. Och vilken attityd du har när du spelar och sjunger. Va? Så att jag hoppas att det blir diskussion om plattan. Därför att jag har mycket att säga. Håller sångerna? Ja, du får göra vad du vill. Har de lite längd på dem då? Ja. Nu tar inte jag på mig kepsen, eller? Det är alltid obehagligt att vara nyklippt. Det är alltid bättre efter typ 1 vecka, 2 veckor. Då känns det riktigt bra. Men det var nödvändigt. Hej då, tack så mycket. Hej då. Det handlar egentligen om att antingen så tar du din tro på allvar och går med Herren, eller så har du föreningslivet i kyrkorna och går i föreningslivet på något vis. För det har blivit min kritik mot kyrkan är väl att många gånger är verksamheten och byggnaden det som man samlas kring. Och inte fokus på Jesus. Va? Och det är därför det har också tonat ner och dött ut på vissa ställen. Det får man tappa fokus på Jesus. Hur skulle det se ut om alla kom till oss? Allting blev en ungdomsgård förstås. Men det är bättre nu, annars tar ju friden slut. Nej, jag vill inte tänka på den dag när jag ska stå framför tronen utan frukt att bära fram. Men jag var ju kyrksam. Jag var ju kyrksam. Jag kan alltså reagera över att det kan sitta en miljonär på samma bänk som det sitter en ensamstående mamma. Hon kanske har 500 spänn att leva på en hel månad. Och han står där och prisar Herren, hon står där och prisar Herren. Men ingen tänker på att jag kanske ska hjälpa den här som står bredvid mig. Och då ska man vara bror och syster liksom. Jag kan sakna det där. Engagemanget i varann. Att bry sig om mera än bara en församlingsgemenskap. Den gången man gör någonting, då är det att man kanske städar kyrkan eller man står snöskottar utanför. Och det kan ju skapa en viss gemenskap. Men det här ska vara mycket djupare än så. Vi ska älska varandra. Och människor runt omkring ska säga så här. Se hur de älskar varandra. Det står ju så. Det är så det blir också i att då blir ju det här attraktivt. För människor ute i vanliga Sverige här nu. De har inte den här gemenskapen. Alla lever på sina isolerade öar på något vis. Alla ska klara sig själv. Och så har man det här, ett samhälle som har blivit hårdare och hårdare. Där man blir utröstad. Alltså jag kan jämföra med Robinson. Det är som ett öråd hela samhället. Och så ska någon röstas ut. Du har inte spetskompetens. Du kan inte jobba här. Du får inga arbete. Du ska vara utanför gemenskapen. Det finns en egoism som har smittat av sig i kyrkorna som jag kan tycka är alarmerande jobbig. Jag skulle önska många gånger att man ställde utvärderingsfrågan. Vilken frukt bär jag? Eller vilken frukt bär våran kyrka? Bär vi frukt? På många ställen så är man nöjd med sin verksamhet. Då frågar man hur många har ni döpt till exempel i år? Ja, 2 stycken. Och så är det ett helt samhälle utanför som inte känner Jesus. Då kan man inte vara nöjd. Jag tycker inte man ska vara nöjd då. Eller man kan ställa frågan till sitt eget liv. Hur många har du varit med och gett någonting så att de har rest sig? De som har gråtit, att du har tröstat någon. Eller att du har kanske talat om vad du tror på med någon icke-kristen. Eller att bära frukt på det viset i sitt privata liv också.
Men det kommer att komma en tid när svärdet går genom landet. Alltså det jag känner på det. Alltså att när Gud samlar ihop sitt folk. Och det handlar egentligen om de människor som älskar Herren. De som älskar Gud. Och har dött ifrån sitt eget så att säga. Och börjar göra det Jesus sa. Då dras man till varann. Och då spelar det ingen roll om det heter pingstvän, baptist eller EFK-are eller livets ordare eller vad det nu heter. Eller lutheran eller ortodox. Det spelar ingen roll. Därför att det handlar om ditt hjärta. Det handlar bara om hjärtat och kärleken. Jag har vandrat vid din sida i så många långa år. Gett dig ljuset under färden, varit vinden i ditt hår. Jag var där när du var liten, du var barnet i min hand. Och mitt hjärta nästan brister, minns den tiden som försvann. Du har skrikit ut förtvivlan, du har gråtit ut din nöd. Du har vakat många nätter, du har trott att jag var död. Men jag fanns där alltid bredvid, alltid nära tätt inpå. Ja, jag bar dig många gånger, mer än någonsin du förstår. Jag talar liv i dig,